4. Chart. Starten har gått och nummer 1 Ekslets Fantasos leder. 2 Ernst Rafael kommer fram som andra häst på utsidan om ledaren. Så övertar 2 Ernst Rafael ledningen utav nummer 1 Ekslets Fantasos. Tredje häst är nummer 3 Quinell, 4 nummer 4 Guldhagens Fialar. Tittar i första kurvan. Nummer 2 Ernst Rafael leder. Galopp för Ekslets Fantasos. Vi har som andra häst nu då 40 meter efter ledaren, häst nummer 3 Quinell, så har Ekslets Fantasos ställt sig i trav igen och avslutar. Det gör nummer 4 Guldhagens Fialar. Stor ledning för nummer 2 Ernst Rafael. Det är som andra 3 Quinell. Fram som tredje häst kommer nummer 4 Guldhagens Fialar. Passerar Ekslets Fantasos som nu är fjärde häst. En bit fram till ledaren har vi. Det är 2 Ernst Rafael som leder. Har 20-30 meters försprång till andra hästen som då är 3 Queen L. Ernst Rafael på väg fram till första varvet, strax då 1000 meter. På nummer 2 Ernst Rafael i sulken sitter Vilma Lundgren. Vi har som andra nummer 3 Quinell. Fjärde häst, det är häst nummer 4 Guldhagens Fialar. Så galopperar ledaren. Galopp för nummer 2 Ernst Rafael. Ställde sig i trav. Tappade lite fart naturligtvis, men det kan ju bara vara en fördel när man får springa ensam så här länge som Ernst Rafael har gjort. Så närmar sig nummer 3 Quinell. Kommer hela tiden närmare. Tredje hästen, det är nummer 4 Guldhagens Fialar. Fjärde nummer 1 Ekslets Fantasos. Nu lämnar vi sista kurvan. Kommer in på upploppet och då är det fortfarande då nummer 2 Ernst Rafael som leder. 3 Quinell kommer fram på utsidan. 3 Quinell försöker att komma ikapp. Nummer 2 Ernst Rafael svarar än så länge och det är 80 meter till mål, mindre än det kanske. Och vi har nummer 2 Ernst Rafael i en till två längders försprång till 3 Quinell är det så nu. Även om Quinell närmar sig Ernst Rafael, det kan hända att det kommer att bli hårt i mål. De är där alldeles strax. Så galopperar Quinell. Diskvalificerad nummer 4, Guldhagens Fialar med Kajsa Belér.